Det var derbydags på Råsunda mellan Djurgården och AIK. 21884 kom för att se den här matchen och AIK låg på en femte plats. Djurgården, hemmalaget, låg näst jumbo och det började tungt för hemmalaget. Ivan Obolo slår till i den åttonde minuten. En riktig kanon han skickar iväg. Pardembo Toraj som är tillbaka i Djurgårdsmålet kan bara se på medan Ivan Obolo firar. Det här var argentinarens fjärde mål för säsongen. Och vi ser här på bågen att han har ju ingen möjlighet att göra någonting. Pardembo Toraj, det är en riktig häxpipa han skickar iväg argentinaren. Skottet tar han från 36 meters avstånd. Och då förstår ni själva att han får bra fart på det. Det här skedde alltså i den åttonde minuten. Sen var det ganska händelsefattigt på Råsund ända fram till den 40:e minuten. Boyden Vila dansade sig fram på högerkanten. Han var den spelaren i Djurgården som skapade någonting konstruktivt. Nyförvärvet från Örgryte visar fin teknik. Härlig spelförståelse. Bra gjort av Daniel Öhlund i målet. Det var trångt där inne. Rajalax hade gärna sett passningen gå fram, men det blev ingenting. Andra halvleken och det var ett helt annat Djurgården vi såg. Kebasisai testar skott två gånger. Andra avslutet touchar på mittbacken Hojfeldt i AIK. Det blir en hörna utav det här till slut. En bra aktion av högerbacken Sisai som är snabb och nyttjade sin fart. Hörnan lägger Daniel Sjölund, nickas tillbaka. Och Sjölund tillbaka från skada lyfter in den. Och där inne finns Peter Magnusson som avslutar anfallet. Kan inte få ner avslutet. Och Daniel Öhlund behöver inte vittja nätet den här gången heller. En timme spelad på Råsunda. Och AIK får man ändå säga i det här skedet släppte in Djurgården i matchen. Så gjorde lite små korrigeringar rent taktiskt. Kenny Pavey hittar fram en fin passning till Mutumba. Tungt skott, bra räddning av Pardembo Toraj. Se att engelsmannen söker Ivan Obolo i första läget. Men det blir Martin Mutumba som avslutar. Det här skedde i den 64 minuten. Ju mer Djurgården tryckte på, desto mer öppningar fick AIK på kontringsspel. Och det är ett tungt avslut av Martin Mutumba som tröttnade lite grann i den andra halvleken. Var riktigt bra i den första. Det här är bra förarbete till Gabriel Özcan som har kommit in i den andra halvleken. Och återigen så får Pardembo Toraj visat att han är en bra målvakt. Samarbete mot Tumba. Özcan pekar ju tydligt var han vill ha bollen och bra uppfattning av Martin Mutumba. Och fin räddning av Pardembo Toraj. Men det hjälper inte, det blir AIK som tar tre poäng och klättrar upp en placering till en fjärde när man vinner sitt 38:e derby mot Djurgården.